Hej allihopa, välkommen tillbaka till en ny video på min kanal igen. Ja, en ny tävling på min kanal igen. Den som gissar vilket år jag tar studenten från Kungskolan. Ja, den som gissar rätt eller närmast vinner. Den som vinner eller kommer närmast får önska 3 videos för vad jag ska göra framöver i framtiden. Yes, ja, så är det. Ja. Vilket är det, 2021, 2022 eller 2023 eller 2024? Jag säger inte vilket år. Det ska vara svårt. Yes. Kommentera vilket år jag tar studenten. Den som gissar rätt får önska 3 videos vad jag ska göra i framtiden. Yes. Ja. Tack för att ni har kollat på den här videon. Och glöm inte att prenumerera, kommentera och ge mig tumme upp som i senaste video. Som sagt så kan ni kommentera vad jag ska göra. Vilket år ni tror att jag tar studenten. Yes. Ni kan göra det i kommentarsfältet där nere, ni vet. Yes. Så får ni ha det bra. Hej då.